den för fan är ju bananer. Ja, men gör det. Ja, det är ju faktiskt jävligt alltså, kul. Gud, alltså är det ni som har det här programmet? Ja. Jag är ju här för att ta över. Så ja. Snyggt. Fast man hade ju velat ja, ha det fast något det kan hållet. Jag faktiskt kanske inte lösa. Jo, tror inte. Jo. Om du gör ett litet jack typ ja, i den eller men det någonting. Går. Hon behöver bara vända den. På det hållet. Ja, men det är nej, lite... På, så, kolla. Går den inte där då? Men hon vill inte ha den där. Hon vill inte ha den uppåt. Hon vill att den ska vara så här. Hon vill ha den fast där. I och för sig, det funkar ju att göra så. Detta var ju fan klockren. Så här kör vi i framtiden. Två ja, frukter. Nu när man kommer hit som gäst, då har man liksom... Level up. Så, frukterna ligger bra. Ja, okej. Okay, men nu blir bra. Ja, men ska vi köra då? Då... Nej, vänta. Jag ska bara... Då... Då säger vi hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Fruktstund med oss. Hur känns det att vara med i ett tredje historiska avsnitt? Kul. Lite, man är spänd, förväntansfull och lite nervös. Jag tycker vi har som byggt upp det här nu under veckan så att vi måste leverera. Med tanke på att ni har ställt in det typ så här 5 gånger så har ni verkligen byggt upp det. Det får man säga. Har ni några kommentarer på detta? Sembrant. Ja, men det var ju varit en körig vecka men jag känner lite mer så här, jag har höga krav på er. Och du lägger över det. Nej men jag alltså på riktigt så jag alltså det jag tänkte så här, det här måste vara någonting för att man inbjuder det. Nej men kul att vara här. Nej, men det glädjer oss såklart. Kul att ha er här. Ja, vi måste ändå säga att vi är lite förvånade över att du inte kom med en egen outfit. Faktiskt. Ja, men, du hade ju ändå tvättat håret och sminkat det och du hade sett fram emot detta så mycket. Jag hade förväntat men det var ju, om vi skulle ha gjort det här för några dagar sedan, då hade vi en idé att vi skulle komma hit, Sempan skulle komma i de här kläderna och jag skulle komma uppdressad i liksom jeans och blus och hela köret. Men plus att det inte... hela skulle ske på Stureplan. Nej, men det blev inte så. Tyvärr. Nej. En annan gång kanske. Ja. Mm. Nej, men då när vi ändå är inne på att vi har varit i Stockholm och vi har spelat en historisk match. Lite intryck. Magiskt. Det var nästan lite så här dagen innan också att när man skulle sova att man var så här shit nu är det är morgon vi har längtat så mycket efter den här matchen så att man somnar lite så där var lite spänd liksom och sen ja, med hela inramningen hela Friends Arena det var magiskt, det är minnen för livet. Jag instämmer, det var riktigt häftigt, man fick verkligen gåshud där när vi kom in på line-upen och ja, vi stod där på sidan och såg tifon med liksom blågula lappar och så att det var häftigt. Alltså ni har ändå spelat på inför stor publik innan eller? Båda, jo det har ni. Men det känns ändå annorlunda att spela inför svensk publik. Alltså det blir ju typ något helt annat kan jag tänka mig utan att ha spelat inför det andra. Ja men verkligen, nu känns det som alltså, det är de och vi tillsammans. Annars har vi stått, och de flesta kanske är på motståndaren som under OS, där var 8000, men det var inte många som var på våran sida. Så det är en helt annan grej att gå in och se blått och gult, alltså tifo och allt så. Så att nu känns det som att nu är vi tillsammans. Mm. Nej, men det låter bra. Känner inte du så? Hur kände ni? Ja, vi kände också så. Vi kände precis samma. Nej, det var jättehäftigt. Det var det. Det var ju sjukt häftigt. Ja. Men nej, nu nog om detta. Skratta inte i micken. Nej, jag ska försöka inte. Det blir sånt extra jobb. Alltså då får man sitta och sänka ljudnivån. Ja, alltså, nej. Alltså förra gången jag skrattade rakt i micken. Så det var ju verkligen... Ja, då fick vi klippa eller så fick klippa. Är du klippare? Jag är frisören. Frisören är gräsklippare. Ja. Call it what you want. Men ja, då byter vi ämne. Mm. Ni två är alltså roomisar. Mm. Hur skulle ni beskriva
er som rumskamrater. Hur skulle du beskriva Folke till exempel? Med tre ord. Oj. Oj, jäklar. Välj noga. Ja. Ordning. Hon gillar ordning. Får jag utveckla sådär? Ja. Ska det bara vara kort och koncist? Eller ska det, kan man... kan man ta en halvtimme? Ordning. Hon gillar ordning på allting sådär. Ja, vi har fattat ordning nu, ja. Alltså vänta, vi börjar om då. Seg. Ja. På vilket sätt? Det tar tid. Det är ju bara sanningen. Det tar tid, men allt tar lite extra tid liksom. Ja. Varför? Ja, men det är fixas och donas och det ska hitan och ditan, spegel, ockupera toaletten och allt vad det innebär. Och lite stress då innan, några gånger nu i det här läget har jag varit så här, nu går jag. Och då blir man stressad och skinner man sig lite mera. Så nästan att jag har fått så här, nu går jag. Och så, nu här uppe, nu drog jag ur kortet för då släcktes ju lägenheten i rummet. Då kan jag tillägga att jag gav tillbaka, när var det, innan träningen då? Men det här är ingen pajkastning på den här inspelningen, eller? Ja, jag bara, gnäll. Nej, men så det. Men nu kommer en annan sak där. Lättsam. Otroligt lättsam. Så det tycker jag är skönt, för det är viktigt för mig. Att det är lättsamt, det är bra stämning och den delen. Så att det är plus ändå där. Ja, men det är viktigt att avsätta på plus. Ja, det tackar vi för. Ja, men om du beskriver Sempa. Lite, vi börjar med den mer negativa. Inte negativ. Fast hon sa ju stressig på mig, så jag vill egentligen inte använda samma ord. Seg, då ser jag lite stressig. Men då ändrar jag till det här ordet. Ja, men eller kanske tidsoptimist mer. Det är fan jävligt seg alltså. Ja, alltså jag måste det går så jävla seg. Okej, men tidsoptimist, vi byter. Tidsoptimist. Jag tror hon tror att hon har mer tid än vad hon har ibland. Och så blir det liksom stress i slutet innan vi ska gå eller åka till match eller något, och då ja, men det är det enda. Sen är det mycket, mycket positivt. Ja. Jag måste bara instämma där med lättsam. Alltså, det har gått fort och lära känna liksom varandra och våga vara sig själv på rummet. Och särskilt det här läget har vi tagit det till en ny nivå. Men det behåller vi för oss själva. Mm. Hur länge har ni varit rumskamrater? Vad är det till och från? Men typ snart kanske ett och ett halvt år då. Ja. Eller? Ja. Mm. Ska jag säga. Mm. Mm. Ja. Ja, men ni ser ut att trivas ihop. Mm. Det får man ju säga. Mm. Efter oss kanske så är de nummer två på bästa roomisar i det här laget. Kanske. Kanske. Ja. Oh. Vem har utsett den? Vem är jury? De här fruktisar. Carlos fruktisar. Ja, men då på tal om frukter. Så har vi kommit fram till lite... Vad är det nu? Så har vi kommit till lite snabba svar. Mm. Snabba svar? Ja. Håll du mig i handen? Mm. Tack. Du, Gidu. Ja. Den stannar. Och... Ja, just det. Och den. Och den här. Aha. Ja. Okej. Okay. Så att sempan är bananen. Och du är plommonet. Ja. Folk. Mm. Ja. Och det gäller då så... snabba svar. Och det är ju lite då det här med att ni delar rum. Mm. Så tycker ni att det ena är lite mer sempan? Upp med bananen. Den andra. Okej.
tanterna. Ja. Och den andra då. Mm. Det är med folkets hjärnan. Folkets hjärna, ja. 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 Ska jag ta dem? Ja. Okej. Vem är stökigast på rummet? Mm, bra. Vem håller koll på tiderna? På mig, nej, oj, vilken min. Alltså, för jag såg ju så här, nu tar hon till sig den här. Nej, men hon får cred för den. Jaha, hur kommer det så då? Alltså, jag, menar... jag säger till när hon ska ställa klockan så vill jag ligga där, för blev det så här. Okay. Så jag är den som tänker, planerar och hon ställer larmet. Jag utför det liksom. Ja. Jag är ju bossen. Men jag är ganska bra. Nej, jag ska. Hon bossar över mig. Men jag har ganska bra minne också. Du vet, om jag har sett schemat så. Ja, för det har ju blivit jävligt rätt den här veckan. Man sprang ju. Det... Ja, nästa då. Nästa. Vem blir lättast irriterad? Alltså typ ingen. Nej. Eller? No, alltså ni är för gulliga. Typ ingen. Vi har sagt så här, alltså vi är hot av varandra. Jag har typ blivit irriterad av frågan. Nej. Säger du det? Nej, jag blir irriterad på dig. Eller vad det är. Jag skojar bara. Ingen. Nej. Men jag tror jag blir lite lättare irriterad av folk. Mm. Men du verkar ju dölja det väldigt bra för folk. Jag har ingen aning. Ja, det är skönt. Hon är ju helt bakom. Sen fan är så glad när vi ska åka hem från det här lägret. Okej. Vem är roligast? Självgod. Ja. Nej, men vi har kul. Ja. Jag har kul. Vi båda ska få mina skämt. Jag skojar bara. Okej. Mest romantisk. Tänk inte för Sempas huvud med micken bara. Nej, det har jag nu. Jag har ingen aning. Det är inte så att vi är romantiska mot varandra. Nej. Så det är en svår fråga här. Jag tror här. Folk är romantiska. Alltså. Jag tror Sempan är romantisk. Hon är ju förhållande i alla fall. Så det verkar funka att mina romantiska knep. Ja, okej. Okay. Den här kan nog vara svår. Eller ja, laga bäst mat. Den var lättast. Men va? Men är inte du duktig? Jo, men Folke har ju, tror jag, har mera touch för det hela. Jag är ju så här, ge mig receptet och så följer jag. Mm. Hon har lite mer, ah, men jag fixar avokadomacka 2 på natten. Som att det är svårt att göra en avokadomacka. Nej. Men hon är lite, tror jag, lite mer så här, tar det till en annan nivå. Ja. Mm. Mm. Tack. Ja, men du har ju ändå ett annat smeknamn. Låt oss ändå beröra den lite. Marta. Mm. Stewart. Ja, hur kommer det sig? Det kommer nog från Seger som började med det. Eller om det var Ali i Rosengård. Mm. Som döpte mig till det. Lite grann för typ så som jag är som person lite grann. Och med matlagningen och det här ordningsamma. Och, ja, lite så. Mm. Alltså det är magisk mat. Magisk mat. 2 på natten. Ja, men du lagar ju också mat. Alltså bra mat. Man kollar man på hennes Instagram så är det ju fin mat varje dag som ni lagar där. Det var det får man göra. Det smart. Kommer man väntar ju på en inbjudan. Ja. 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 Nej, men sen vi gillar mat. Ja. Mm. Det är bra. Vem är mest ekonomisk? Ja, det var Enia. Ja, men folk har mera dyra frilar än vad jag. Vi shoppas på lägerna. Nej, inte på lägerna. Hela månaden. Nej, nej, men jag tror du är lite mera... Jag vet inte. Svårt att säga. Men jag gissar alltså, jag vet fan inte. Alltså. Nej. Oh, ja. Alltså, vi skriker en fråga. Ja. Det var en dålig fråga. Ja, dålig fråga. Snyggast. Oj, jag slog till päronet. Det, det riktar lite i höger armen på dig där. Nej, det är faktiskt inte. Vi får inte mycket att fixa den vad jag är. Ja. Jag är snygga. Ja, på olika sätt. Båda. Mycket snygga. Sitter ja. Du nej. Men vi är rätt så nöjda där, va? Mm, med så, de snabba i alla fall. Vad sa du? Med de snabba i alla fall. Ja, med snabba, ja. Ni kan mm. Ja. Perfekt.
har vi kommit fram till kärlek. Ska du inleda? Ja. Du kändes väldigt... Vi har ju då frågat tittarna lite grann om frågor till er. Och vi har fått väldigt mycket frågor om relationsstatus, hur ser det ut. Det har varit väldigt många. Så då börjar vi med att fråga det. Hur ska man tolka den frågan då? Oj, hon ville prata. Vad är du? Jaha. Jag är sambo. Du är sambo? Mm. Nej, jag är singel. På jakt. Nej. Eller på viloläge. På vil. Sparläge. Nej. Jag är rätt nöjd med så som jag har just nu. Mm. Ja, du ser nöjd ut faktiskt. Du ser ut att må bra. Men... Den perfekta dejten. Oj, svårt. Ja, nej, det tar ju lite lång tid, men du kanske har lite bättre koll. Oj, nej men... för mig så måste det ändå innehålla någon slags... eller... någon aktivitet, någon tävling. För då känner date. Man... Ja, men alltså, typ äter man eller gör man någon aktivitet, då känner man av väldigt mycket om hur människan är. Men vadå, en aktivitet att äta? Nej, men jag pratar ju om två saker. Aktivitet och sen blir man hungrig och då kan man äta lite. Jag skojar. Nej, men det måste vara lättsamt. Ja, men det är man. Alltså, då får man känna, ja, då känner man av hur är den här människan. Och man vill inte ha någon som inte har någon slags tävlingsinstinkt. Nej, dels det. Alltså då när man ska göra saker, då blir man ju så lätt. Humor måste finnas. Lättsamt humor. Och man måste kunna skratta lite grann. Det får inte bli stelt. Det är, ja, är ju det värsta. Ja. Jag kan ändå tänka mig att du blir så här lite tävlingsinriktad. Alltså lite jävel. Jo, men det gör men det. Är. Men man, ja. Du vill känna att du är bäst. Nej, mer än bara att det ska bli lite challenge emellan. För det är lite så här... lite, mm. Vad säger man? Vilket ord? Förstår du vad jag menar? Ja. Det är ändå lite så här... Det blir spännande. Lite spännande. Ja, spännande. Ja, där har vi ordet. Men jag tycker det är ganska intressant. För jag menar, man kan ju faktiskt gå på dejt även om man är i ett förhållande. Alltså, ja, ni vet, menar så, där. Men då... Mm. Ja. Så det menar det ju rätt öppet. Då går man direkt och äter bara. Nej, ja. Och jag trodde mer att det var en dejt. Ja, nej, men det... Ja, nej, det... Nej, jag trodde som ni faktiskt. Ja, så vi missförstod alla. Jag utvecklade frågan. Jag utvecklade frågan nu. Mm. Så, när man är i ett förhållande. Mm. Alltså, vad har du då för preferenser? Heter det? Men Erika, alltså tävling mat, nej men jag vet, alltså äta ju, gå ut och äta, göra någonting, alltså så, ja. Det är ju trevligt att... Men typ komma iväg någonstans, ja. För då blir det oftast att man... En weekend till, men nu ska jag... Nej men då rår man om varandra bara liksom, ja. Än att det är det här vardagliga, att man bara är hemma och lunkar på liksom. Ja, potatismos och korv. Ja, men kan man åka iväg någonstans eller gå ut och käka något speciellt eller så, så blir det att man verkligen bara ägnar tid åt varandra. Har ni då? Hur känner ni? Nej men nu är det, handlar det ju inte om oss, utan om våra gäster. Nej, men jag tycker faktiskt att din var med tävling var jäkligt bra. Alltså då blir det så här, det händer någonting direkt. Mm. Typ man tvingar fram, men man tar liksom nästa steg rätt snabbt. Den sitter vi en middag och pratar och det kan lätt bli stelt. Mm. Liksom. Verkligen. Men mardrömsdejten då? Vad får inte hända så man bara uff, det här kommer aldrig funka. Det är om det är stelt. Ja, alltså och att typ personen försöker för mycket. Oh, förstår du? Ska ställa sig in och typ göra... Nej, jag vet inte. Då rullar vi igen. Rullar vi bandet. Snarare kvällsfika. Ska du ha ditt skal där på bordet? Nej. Ja, men alltså det kan man ju äta. Man har ju suttit och ätit.
Ska vi avslöja att vi... Ska vi sitta och äta en banan under tiden? Att vi liksom... Alltså vi failade. Ja. Mm. Vi går hem. Ja, men det kan vi ju göra. 40 minuters material bara bort. Ja. Så nu... Ja. Ja. Ja, för att annars om folk tycker typ att de som sitter tråkigt så är det ändå som att... Ja, då har vi en anledning. Ja. Vi har liksom sjukt mycket material på gång. Vi hade. Vi hade, eller hur? Vi hade material, men... Vi hade material, vi förlorade. Ska det, vi skapa roligaste, nytt? Det roligaste var ju slutet också, tyvärr. Jag tyckte vi levererade hela 40 minuterna. Ja. Fast det blev bara filmat i 20 minuter. Ja, men... Ja, men ska vi ta om frågan eller? Men vi tar ju om det med dejten. Ja. Alltså jag tyckte sen på hade skitbra tips där. Ja, då var inte det med. Men det vet vi inte, så vi tar om det för säkerhets skull, för det var en bra del. Oj, prosit. Jävlar, ska vi nysa i livesändning? Ja, perfekt. Ja. Nej, men det här med drömdejten. Hur skulle den ha sett ut om du hade fått välja, Sempan? Så drömdejt, alltså jag skulle säga så här, för mig så är det viktigt att det är vad säger en challenge. Nej, men att man gör någonting, alltså ett tävlingsmoment eller hitta på någon aktivitet, någonting som gör, alltså man får se väldigt mycket av den andra personen i sådana tillfällen, hur de är, finns det någon tävlingsinstinkt eller inte, eller är det helt noll ställt liksom. Då är man då behöver man inte så gå med på att äta efteråt. Då kan man gå hem efter dejten. Så, nej, men skämt åsido, för mig är det, jag gillar sånt liksom. Det blir lite spänning, lite challenge så att säga. Så det är en bra start, så kan man ju äta sen. Ja, nej, men det är bra. Bra tips. Tack. Nej, ska jag. Har du några tips? Eller vad gör du på din drömdejt? Jag vet inte om jag har någon drömdejt. Det var ju lite grann det där om det var en första dejt med någon man träffar för första gången. Eller om det är med någon, om man går på dejt liksom med sin partner. Just det. Men om du är i en relation då, så du ska bjuda på dig, vad gör du då? Ja, men då skulle jag nog se det som att man verkligen hittar på någonting tillsammans. Kanske en aktivitet, eller åker iväg någonstans, upptäcker någonting nytt, eller går ut och äter. Men någonting speciellt, så att det liksom blir att man rår om varandra och bara har tid för varandra. Mm. Okay. Men motsatsen då? Ja, mardrömsdejten. Svårt, men det får ju inte bli stelt. Men vänta, förlåt, jag måste bara. Om, säg sen för att du skulle liksom den här drömdejten och ni skulle börja tävla då, och det är någon som bara typ, alltså går helt locko, typ så här, blir helt tävlingsinriktad och blir värsta typ, alltså men, riktigt såhär. Mord i blicken. Ja. Nej, men jag tror att i ett sånt tillfälle så det håller man ju sig ändå. Nej, men gör man verkligen? Inte säkert. Nej. Inte säkert, men jag tror när man men vad vårdar skulle du göra? Sitt språk. Hur skulle du reagera man då? Vårdar, man försöker i alla fall vårda sitt språk. Men tänk om personen och i fråga liksom inte hade blir gjort det. Helt galen, men då känner man ju att det är ingenting att ha. Det där, om det är, alltså, någon limit får man ju ha. Nej, men jag tror ändå att man håller en viss nivå. För annars, du vet när man är sådana, på någon tillställning, och typ som när jag är med släkten. Alltså då, och det är grejer, och då känner jag att jag börjar ju liksom gå överstyr, så man känner såhär, nej men nu får jag lugna mig, för nu skäms jag ju. Alla andra bara är såhär, vill ändå ha en trevlig stund, och jag är såhär, men sådär kan man inte göra. Och liksom såhär, käften slutar inte att gå, så då känner jag, då får jag, måste ta ett steg tillbaka. Och ja, jag tror fan att man gör det. Men okej, okay, om det är någon sån liten... Om det är en liten mys som bara, åh, du ska få vinna och sånt. Alltså jag nej, hatar nej, sånt. Nej, det där nej, är, alltså det där då, är... Då, om man spelar minigolf får jag klubban i huvudet. För missa bollen. Ja. Oj, långsvitt. Det var hardklubban. Nej, men det går inte heller. Nej, då, nej. Men då är man ju sett personligt. Det finns ju, det värsta är ju någonting såhär, men... Jag lät dig vinna, lät mig vinna. Alltså. Helvete. Ja. Kan du radera mitt nummer? Ah, okej, okay, men mardrömsdejten då? Det, vi är lite inne på det, men det får inte bli stelt heller. Nej.
Nej, man måste ju... Alltså, man måste flytta på samtalet ändå. Den där pinsamma tystnaden kan ju vara väldigt jobbig. Och så måste man ju ha ändå lite humor också. Ja, humoren. Kunna skratta ihop. Lättsamt, typ. Och... om man drar ett skämt så vill man ju ha någon form av reaktion på det. Ja, för det tycker jag att man ska skratta själv. Jag skojar. Där de skratt. Katalins. Den där kan du säga igen. Favoritaktivitet förutom fotboll. Nu väljer Sempan också vilka frågor som den ska ställas. Den där aktiviteten. Då hade ju jag att jag tycker om att åka skidor. Du kan både inte säga att du hade. Du ska svara som att du svarade på på. Okej, kör om frågan. Eller förstår jag menar. Ja. Inte bara, okay. För 5 minuter svarade jag att jag gillar att åka skidor. Och det tycker jag om fortfarande. Ja. Jag har inte ändrat för jag tycker det är smålet. Okej, ställ om frågan även. Nej, men du kan bara svara. Hon kan inte svara en gång till bara. Men jag kan ställa den igen. Favoritaktivitet förutom fotboll? Min favoritaktivitet förutom fotbollen är skidåkning. Både längd och slalom. Kort. Långa, korta skidor. Nej, du får se. Nu behöver jag vara. Det kommer sättningen. Ja, jag är ledsen. Jag pratar för mycket. Tror jag. Men ska du också svara på din aktivitet? Hon gillar surfa. Ja. I Monster. Hon surfar på Rivieran. På Rivieran. Det är surf. Baywatch brukar jag köra. På stranden. Nej, ska jag. Nej. Nej, men jag... Ja. Nu har jag gått över och skriva så. Nej, men förutom fotbollen så tycker jag om att... Jag gillar mat. Ja. Och... att äta den, eller? att laga den, äta den. Nej, men det blev inget så mycket mer än det. Ja, men, vi är nöjda, vi är nöjda. Det är väldigt bra. Det är väldigt bra. Nu ska vi se. Vad skulle ni helst vilja resa och nej, med vem? Men den sa vi nej. Det är folk vill inte rymden. Ja. Jag ska inte rymden. Inte den. Okej. Okay. Ska vi tacka för nej, oss? Nej, nej, nej. Vi ska ha den här. Vill du ha den? Sitter du med en rut? Ja, men den gick ju denna. Gott och hur? Okej, ursäkta, skulle jag kunna få lite uppmärksamhet? Hur var er reaktion när ni blev uttagna till landslaget första gången? Vem Linda Sembrant. Och detta har ju då Ellen Wedenby. Mm, bra fråga. Frågat. Kul fråga. Jag kommer ihåg, jag bodde i Stockholm och spelade för AIK. Och var då på jobbet. Så... hade ringt, jag hade ju telefonen på ljudlös. Så ringde det igen och då svarade jag. Då ringde Thomas Denneby och sa att jag skulle åka med. Men alltså, vad fan bra. Nej, jag åker om det. Vänta, jag tar om det. Nej, jag åker med. Okej. Och nu då? Och han bara, åkte jag? Ja, sen åkte jag dit och packade väskan. Nej, okej, vänta, jag svarar om här nu. Ja. Okej, vad fan frågar jag? Fan frågar jag? Fan frågar. Men nu kör ju inte slut. Nej, okej, hörni, nu har jag det. Alltså, jag kommer ihåg första gången. Jag, men lägg av då. Nej, men det var inte jag. Du bara, första gången. Jag, men lägg den liksom får man. Okej, okay, jag kommer ihåg första gången. Jag var på jobbet och hade telefonen på ljudet så jag såg inte att jag hade ringt. Och sen så har jag telefonen vid mig och ringer igen och så svarar jag. Så här är landslaget som ringer och säger att jag ska åka med till Cypern. Så Amanda Iris, där var mitt första landslagsläger. Och nu är Amanda Iris, hon är ingen frukling, hon är en tomat. En tomat! Men det var hela det du fick. Men du ska nu, hur känns det? Vad bra jag? Inte vad som hände. Nej, men det var ju svinkul. Jag blev jätteglad. Blev nervös. Men så verkligen fram emot det. Och det blev ju bra. Nej, ska jag bara. Nej, hur gammal var du? Jag skämtar. Jag var 20. Okej. Okay. Mm, 20. Du då, Folkan? Jag hade precis flyttat hem till Umeå.
så ringde Pia och sa att jag skulle få komma på ett härligt Bosönläger. Ja, nej, det var första. Så klart var vi klarar inte mer nu. Men ska inte jag berätta? Jo. Okej, okay, okay. Men... Kör igen bara. Han bara kör. Nej, men folk är du då? När du fick reda på din... Ja, men jag hade precis flyttat hem till Umeå. Så ringde Pia och sa att jag skulle få komma med på ett Bosönläger. Och nej, såklart man varit jätteglad och ja, nervös. Men framförallt väldigt stolt också. Men var det så kul. Ja. Okej, nu har vi kommit fram till ett slut här. Men vi tackar så hemskt mycket för era frågor där hemma. Och vi tackar ju såklart våra kära gäster som har varit med idag. Tusen tack. Vi är extremt extremt nöjda över att ni ville vara med här idag och att ni ville ta om. Ja, absolut. Ni jobbar med glädje. Ja, ja. Det glädjer oss, Hanna. Folkesson. Nej. Nej, nej, så nu vi tackar för oss för denna gången. Ja. Och på återseende. På återseende. Tack och godnatt. Tack. Hej. Tack, Hanna. Nej, jag skojar. Åh, oh, fy fan alltså. Jag var inte så bra.